jävla varmt. Det är så jävla varmt. Hej, hej. Jag undrar om ni har några fläktar kvar hos er. Nej, det är tyvärr helt slut. Hej, välkommen till Siva. Du pratar med Janne. Hej, jag har precis jag. Hej. Du, undrar om ni har några fläktar på lager så... Elgiganten borde... Tack, jag får till med. Hej, ja, hej. Du, undrar om ni har några fläktar på lager. Nej, tyvärr. Det är faktiskt... Någon form av sak som bara snurrar runt. Och jag heter Hampus och jag undrar så vänligen om ni har några fläktar på något... Nej, det finns ingen fläkt på hela lagret. Den kan vara... Kanske om du kollar på vårt central. Jo, det verkar som att vi har ett par här. Har ni en? Ja, precis. Det verkar... Ni har det? Det finns en på centrallagret, verkar det som. Ja, men då kommer jag nu direkt. Jag åker nu direkt. Komma. Skol för fan. Alltså, de som säger att alla människor på jorden är lika. Alla människor är inte lika. Till svenskar till exempel. Vi svenskar, vi tål fan ingenting. Vi tål inte sommaren. Vi är inte skapta för svensk sommar. Vi är inte skapta för något väder. Nej, för molnigt. För varmt. För kallt. För blåsigt. För gräsligt. För blött. Alltså, sommaren är ju underbar och allt. Men alltså, vi svenskar, vi tål fan inte solen. Sommar! Och nu är jag hudcancer. Ska du inte visa din nya lägenhet? De har inte sett den än. Det här? Ja. Här är gamla trasan. Ska vi göra en sån här, vad heter det? What's in Nej, what's my crib? Crib bara. Crib. Cribs. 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 Då behöver jag solglasögon. Yo, welcome to my crib. Nej, jag kan inte köpa engelska, det går inte. Vi kör på svenska. Tjo, fitta på allt. Nej, men fan. Hej och välkomna till mitt så kallade... Hej och välkomna till mitt krug. Fan, vad heter det på svenska? Mitt hus. Men det är inget hus. Hem. Ja, hem är sant, okej. Hej och välkomna till mitt hem. Här har vi då korridoren. Här kan man gå, här kan man vandra. Här vandrar jag varje dag. Här kommer vi då ut till vardagsrummet. Och då tänker du, fan, nu vill jag gå till köket. Här är köket. Det handlar inte om att man inte har råd med större lägenhet. Nej, nej, det handlar om att det är nice att ha det så. Soffa! Här chillar jag och mina... Vad heter det? Kör du då? Vad heter det? Garris. Här chillar jag och mina Garris och Chonos. Det är killar, va? Ja. Ja, öppet för alla. Är man sugen på att stirra vad de andra grannarna gör idag? Åh, där borta på Linalborg är Ben Mikkus. Och Nicky, jag undrar vad de gör där. Gud, är det Ben? Nej, vänta. Jag tar på riktigt. Min plattskärms-tv, 90 tum! Det är perspektivet som förstör. Det är, det är 90. Du kan vara, din kan vara 60. Fan. IKEA. Jag tror inte man får ha så här längre. Det här är en gammal. Jag fick av min morfar när han var med i polisen för jättelänge sedan. Badrummet nyrenoverat. Tack så mycket för att ni kollade. Ja. Min. Ja, det är utomhus. Det är vad det är. Här har vi då min lilla loungehörna med chauffräs och döende växter. Köp inte växter, de dör direkt. Chilla med alla sina chonos och churdas. Vidare in till where the magic happens. Och här är då alltså where the magic happens. Vad är det där? Ja, det är where the magic happens. Hampus Entertainment, min egna trollerilåda. Trollar lite ibland för att det är ganska... Woho! Chofräs, vet du? Where the magic happens. Eller vad gör du i ditt sovrum? Sover. Sommarlov är ju underbart, eller hur? Det är ju tiden du ska vara ute med kompisar och njuta och ta tillvara på livet. Men du är för ensam, så du sitter just nu och tittar på YouTube istället. Du har väl inte sommarlov? Är inte du typ 22? Käften. Jag kommer ihåg när man hade sommarlov. Alltså, sommarlovet var så himla fantastiskt. Alltså, man hade så höga förväntningar. Det skulle bli det bästa sommarlovet någonsin. Man tänkte liksom, jag ska äta glass och jag ska bada med mina kompisar och jag ska ha det jätteskoj och cykla. Var du så på riktigt? Jag var en väldigt sent utvecklad 15-åring. Jag var lite efter alla andra barnen. Alltså, jämför man det på riktigt med 15-åringarna idag. 15-åringarna idag när de har sommarlov, de... Vad jag ska göra i sommar? Ja, men du vet, jag ska matcha med en sexy Gary på Tinder. Sen ska jag ha lite japp med en Bäckner och bara röka skiten på skinnis med polarna. Sen ska jag hamna i häktet hos Aina. Och sedan ska jag bara baxa lite nice Gucci, du vet. Vanlig sommar. Kommer du ihåg Phineas och Ferb? Oh ja, om jag gör.
Jävla propaganda. Så mycket propaganda. Säg att du har då 10-9 veckors sommarlov. Du hinner inte göra någonting av det här. Det går inte. På ett sommarlov, du sitter hemma och tänker vad du ska göra. Du kommer inte på ett skit. Kommer det alltid någon liten gubbe. Du vet vad jag menar. Nej. Jo, men det kommer alltid en liten gubbe. Det kan vara din farfar, din farbror, din far. Lägg inte bara där. Va? Ja, men det är ju sommarlov, du får för fan gå ut och umgås med grannungarna. Gå dit och knacka på. Vadå knacka på? Ja, knacka på, gå dit, knacka på och se om man är hemma och se om ni kan umgås. Eller ska ju bara ringa på telefon. Gå och knacka på! Fick du också höra det? Ja. Ja, men alltså, de säger det. Det är bara att gå och knacka på hos en kompis. Det blir jätteskoj. Ja, jag förstår att ni från era generation inte hade mobiltelefoner och era bilar gick på får eller någonting. Men att knacka på hos en människa som du inte har ringt först till idag. Så vad gör man då? Googlar. Googlar man googlar. Google löser ju allt. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra på sommarlovet? 10 spännande aktiviteter för dig att göra på sommarlovet! Vandra. Snurra på dig ett par ordentliga kängor. Packa skavsårsplåster, myggspray och en vattenflaska. Och ge dig ut på vandring. Att gå i terräng är en bra och rolig träning. Och du får frisk luft. Börja med en mindre utflykt i skogen. Och du får mer smak och kan avancera till högre höjder. Tält och kompass! Det här är ju vuxna som skriver de här artiklarna. Vuxna människor som skriver de här till folk som ska gå på sommarlov. Och de tror att de är hippa och förstår kidsen. De är så coola, eller hur? Ja, de är jättekoola. De sitter där på sina möten och bara känner sig down with... Ja, vilken artikel! Jo, vi är så coola, vi är så coola. Vi fattar kidsen, vi fattar kidsen. Vi skriver artiklar, vi fattar kidsen. Det är Fortnite, det är Fidgets, det är Tobbe Ek. Ja! Nej, men på riktigt, vilken ungdom vaknar... Jag saknar mitt skägg. Jag vill ha tillbaks det. Nice. Vilken ungdom tänker, jag ska vandra. Det har aldrig skett, i alla fall inte de senaste 10-20 åren. Vaknar du upp på riktigt dagen efter studenten, när du är bakfull, arbetslös, äcklig och känner, nej men idag ska jag vandra. Idag ska jag vandra, det låter som en jättebra idé. Få lite frisk luft då, och vandra. God morgon, vi ska ut och vandra idag. Va? Vandra? Absolut inte. Nu ska vi vandra! Varför ska vi vandra? Varför? Jo, jag läste någon lista. 10 stuff to do in the summer that's really fun for kids. Tack så mycket för att ni kollade på videon. Glöm. Kommentera vad ni vill att nästa video ska handla om. Det är alltid kul. De kan få hitta på ett tema. Ja. De får hitta på ett tema till nästa video. Vad ska jag göra? Vad du än skriver... Gör jag det nästa vecka? Eller? Ja, bra.